vårt sista år på gymnasiet. Sen så bara drar vi bara. Hej, hej, hej. Vi tar studenten! Det är så jävla bra! Nu, typ hela januari. Det kan ju vara bra ändå med distansförhållande. Jag tror man kan behöva längta efter varandra lite också. Även om den inte är för jävla jobbig. Vi är öppet förhållande. Mm. Så vi får ligga med andra. Vi pratar lite om igår, vad som hände och så. Om man får hålla med någon annan eller hur långt liksom man får gå med någon annan. Utan att det liksom åker dit. Kommer inte bli en tjej för dig själv? Jag vet att hon är en kille, men jag vill inte höra sånt. Jag vill inte höra sånt. Bara för att det finns en målvakt betyder inte det att man inte kan göra mål. Jag backar dem 100%. Åh gud, jag börjar gråta. Rasism är det värsta som finns. Vi ska eliminera det. Fuck rasism! Babe, älskling, vi gör det. Självständiga feminister som är fruktansvärt förälskade. Inga kändis har sagt. Jag låter dem inte se oss. Säg ingenting mer. Fantastiskt. Tack.